12. وبيف 12 اللي رو بيف 13 ما تتوسي هل طالن 40 42 4 10 54 är givna. Vi skulle beräkna medelvärde, median och variationsbredd. Okay. Median har jag gjort här nu då, så har jag i mitten där, så det är 40. Variationsbredd är 54 minus 4, det är 50. Och sen har vi medelvärde. Så jag behöver inte ta fram min skärm. Så 4 plus 10 plus 40 plus 42 plus 54 dividerat med 5. 1, 2, 3, 4, 5. 30. Är medelvärde. Vi skulle kunna använda den här som vi har fått nu i B. Jag vet inte hur jag gör, men jag ser att det finns mönster där. Så har jag 1, 2, 3, 4, 5. Den behöver vi. Använder jag här nu då. Så medelvärde är 60 här, lika med 60. Medelvärde är, medianen är 70 och variationsbredden är 90. Så median är 70. Här ska jag bara 70. Vad heter den? Variationsbredden är 90. Och det är lite svårt. Okej. Medelvärde är 60. 60 så 60. 60 multiplicerar med 5. Det ska vara 300. En av talen är 55. Kan jag säga att det ska vara här. Det ska vara där. Och då ska vara och då har vi 300 här nu då. Minus 55. Minus 70. Så kan vi konstatera att vi har 300 minus 55 minus 70. Ett av talen är 55. Så har vi 175 som vi ska fördela. 175 är lika med 175. Och den här ska vara 90. Eller skillnaden mellan dem i alla fall är 90. Som jag säger att det här är, hoppas jag att det funkar, om det här är 2a, 3 då. Och det måste vara här är 93. Så kan jag ha nu då 96, så 175, 175 minus 96. Så har jag 79. Det funkar ju. 79. Vill jag ändra den till 2. Och det måste vara den här är 92. Och det måste vara här är 70. Nej, 80. Är jag säker nu då? 175. 175 minus 94. Nej, 81. 81 ska det vara. 81. Inte 80. 81. Och jag kan tänka att det finns olika sätt
att göra mer. Jag hoppas att ni förstår tanken redan. Om jag ändrar den till... kan jag ändra den till 5? Och det måste vara den här är 95. Vi provar. Så 175. Fortfarande. Minus 100. Och det går 75 är det. Så det går det högre än 70 i alla fall. Därför medianen 70. Så det här är 70. Så det finns olika sätt att göra. Jag hoppas att ni hittar det. Er bok har olika sätt att göra. Men ni kan ändra lite till här. Ni kan sätta in lite till här. Om ni vill.